Det har blivit dags för skärgården. Vi tar Vaxholmsbåten till den nordligaste ön i Stockholms skärgård, Arholma. Och där ska vi prova på vandringsleden Stockholm Archipelago Trail. Men det är ingen vandringsresa. Det är en skärgårdssemester vi ska till. God morgon! Då var vi på Arholma, den nordligaste av öarna i Stockholms 10 mil långa skärgård. Och så ska vi prova lite grann av Stockholm Archipelago Trail. Alltså en utpekad vandringsled, 27 mil lång vandringsled som går runt ett stort antal av öarna här. Första natten har vi tillbringat här på tältplatsen på Arholma. På väg mot gästhamnen finns en pump. Men jag tvivlar på att du vill dricka vattnet från pumpen. Vi kokar makaroner i det, men inte mer än så. Vid Arholma Nord finns ett vandrarhem och en restaurang. Här finns också batteri Arholma som byggdes under kalla kriget och stod klart 1968. Och här förlades upp till 340 man. I trakten finns också ett illa placerat och väl dolt vindskydd som det knappt går en stig till. Längst upp i norr har man fin utsikt över Ålands hav. Den nordliga delen av slingan går i fin skog. Så fort leden kom ner till havet så fanns det en fin liten badvik. Det kommer säkert flera framöver. Arholma minneslund passar bra för en liten paus. Efter inte allt för många kilometer i skogen är man tillbaka på vägen. Och där är det också ganska mycket civilisation. Långt ner på slingan finns en pump där vattnet ser liksom kännligt ut. Vi hittade den här lilla stigen och gena på. Och det kändes roligare än att gå på vägen. Och så ska vi ändå komma fram till kyrkan och båken som man väl ska titta på. Arholma kyrka från 1928. Arholma båk från 1768. Restaurangen har rusning på sista helgen för säsongen.
en monsun har tagit oss till Lidö, som är nästa anhalt. Och så ska vi både få sova och äta middag på Lidö värdshus idag. Nu är vi på gång igen. Satt etapp Lidö blir det idag. Och så hoppas vi att regnet håller sig borta. Ja, men äntligen lite kor. Man måste ha kor på sådana här vandringar. Här ser vi en av många ryssugnar som finns i skärgården. Som påstås vara från ryssarnas härjningar på 1700-talet. Där man bakade bröd, lagade mat eventuellt. Men egentligen så är nog ursprunget inte helt klarlagt. Om det kan ha varit en äldre skärgårdsbefolkning som byggde dem också. Längst upp på nordvästra udden ligger det här vindskyddet. Som i alla fall ligger betydligt finare än motsvarigheten på Arholma. Och det går en ordentlig stig hit även om det inte finns någon skylt. Det skulle gå att bada här. Men det är inte en jättebra badvik. En fin eldstad och några vedpinnar med en vedkliv. Lidös natur sägs vara speciell. För den har drabbats av både granbarkborre och alfride. Jag minns inte ordningen på dem, men de där jag har förstärkt varandra. Så det ser ganska trist ut det mesta. Och även där inte de skadorna har uppstått så är det faktiskt väldigt brötig terräng. En brötig skog och en brötig strandlinje som hittills inte har inbjudit till bad. Och nu har vi fått regn och dimma också, inte helt väntat. Lidö tältplats. Det är väl kanske ingen riktig hit. Det är ganska bra lutning på allting. Men det var ju tomt här nu. Så det hade ju förstås fungerat. Även Lidö har ett batteri. Men det här är från andra världskriget. Några 100 meter före Lidö batteri finns ytterligare ett fint vindskydd. Det är ännu hemligare att hitta för det är en helt omärkt stig som går in till höger. Med god vilja går det att bada här, men det ser inte skitbra ut. Den södra öglan har faktiskt lite finare skog. Tycker jag nog, även om jag, just som jag säger det så gick vi in i en granbarkborreområde. Men det är inte lika stökigt ändå, än så länge. Ganska fint faktiskt. Men gott om badställen kan jag inte hålla med om att det är på den här ön. Jag har väl knappt sett något. Slutet av vandringen så är det tät lövskog istället. Och hallonsnor som vi har ätit av. Så var etapp Lidö klar. Det blev 10,4 kilometer. Inte mer, trots att vi gick alla avstickare vi kunde hitta. Inklusive till de båda hemliga vindskydden. Det är mycket skogsstig. Det är ju skönt i sig. Men jag hittar inga badställen i princip. Naturen är tråkig. Lite variation med barr och lövskog, men för det mesta inte så spännande. Så att det roligaste var ju ändå korna längs vägen.
På värdshuset väljer vi avsmakningsmenyn som börjar med värdshusröra. Följt av råbiff, blåmusslor, fjällröding och crème brûlée. Inga krusiduller, men enkelt och väldigt vällagat och gott. Och så här ser det ut när vi lämnar nästa morgon. Men vi tackar för en fin dag på en annan ö som vi ska till. Häromdagen gick det gäss. Nu skulle man se minsta sälskalle sticka upp här. Vi har kommit till Furusund, men vi hoppar både Furusund och Yxlan för vi tycker att de etapperna verkar inte så roliga. Det är för mycket bebyggelse på de öarna. Då är vi inom kort fram Köpman, nästa brygga, Köpman. Så att vi sitter lugnt kvar på båten och fortsätter mot Finnhamn. Vi anländer till Finnhamn och tycker genast att den här ön ser väldigt trevlig ut. Så här fint är det på den allmänna tältplatsen på Finnhamn. Och så känner ni igen våran abode här borta. Vi ska vara här i flera dagar. Så idag tar vi slingan ut på Lilla Jolpan. Mycket trevligare terräng på den här ön än på exempelvis Lida. Lite kär i Finnhamn blir man. Den lilla Idholmens gårdsbutik har en del färska grönsaker och några andra produkter till salu. God morgon! Vi stannar en dag till här på Finnhamn och går ut och går lite olika slingor runt ön idag. Strålande dag igen. Vi börjar dagen med att ta en fin liten stig som inte ingår i satt. För vi har så många dagar här så vi kommer gå de flesta rundorna flera gånger. Men det här var trevligt. Rätt upp till vänster från tältplatsen. Med ryggen mot sjön. På Finnhamn finns ett par vindskydd som inte tillhör satt. Och de är både bättre konstruerade och ligger på riktigt mysiga platser. På Idholmen är det också vackert. Naturen känns annorlunda här. Kanske att det är gamla hagmarker.
Men nu har jag väl äntligen hittat ett fint klippbad. En av grillplatserna på Idholmen. Här är en jättefin badklippa, men pass på, för man måste ha en kompis som drar upp en ur vattnet när man har badat klart. Så blir det krogen på Finnhamn också. Jag vet inte varför alla våra resor blir lyxsemestrar till slut. Och en kava som inte var lika bra som häromdagen. Skulle ha tagit champagne. God morgon. Det blir ganska tomt här på tältplatsen när vi och flera andra lämnar Finnhamn. Denna mulna och hittills lite småregniga dag. Alla man ombord. Nu är det roddled. Nu ska vi till Ingmarsö. Och här sitter fripassageraren. Och så har vi en båt på släp. Väg tillbaka till Finnhamn. För att lämna efter oss en båt på den sidan. Det är bara 2 båtar i det sundet. 2 här. Nu kör vi igen. Över på Kolgårdsön är det lite tuffare terräng. Ja, vi ska inte upp här, men ändå. Idag blir det vildcamping på Ingmarsö. Vi hittade en tältplats, men det var banne med den enda vi har sett. Strax söder om Storträsket. Det går att gå ner och bada. Inte så bra, men det går. Södra hamnen på Ingmarsö. Det är väl det mesta civilisation vi har varit i. Nu kollar vi inte, det ska finnas vatten här. Jag har inte kollat det. Men det finns en hyfsat välsorterad konaffär. Ja, men då är det frossadags igen. Ingmarsö bageri. De har bakat in en äppelpaj i en bulle. Se hur det ska smaka. Gasen har tagit slut trots att vi har ätit på restaurang ett par gånger.
Så nu blir det kallskuret till middag idag. Men det är ju gott det med. Lingondricka. Så återstår bara att ta sig ner till norra bryggan. Ta båten tillbaka hem till stan.